och detta är en vlogg. Varför pratar jag snabbt? Det är för jag ska skynda mig. För jag kommer att möta snart. Vid milstolpen. Jag tittar inte där. Där ska jag titta in. Där. Men jag ska gå och möta Malt. Och sen ska vi hämta upp Leo på vägen. Så jag tycker vi hoppar in. Så nu har jag gått ut från. Nu har jag gått ut från huset och hem. Nu ska vi gå till. Så teckna nummerplåten. Så. Nu får jag teckna nummerplåten igen. För detta är första skoldagen för mig och Malt och kanske några andra. Så det är därför vi gör en vlogg, första skoldagen. Men nu går jag och promenerar. Jag ska gå upp för backen och sen ska jag typ möta Malt där. Så ja. Och där uppe vid backen typ, där ska jag möta The Man, Mals. Hej vloggen. Och alltså nu är vi i skolan då. Och där är då Abbe. Och hej. Där är Surra. Hej! Hej! Nu har vi slutat skolan! Jag tycker om armaski. Vloggar du? Ja. YouTube? Ja. Shit. Jag här. Så det är i framtiden. Så en kabb, vi ska hem till i kabben hemma. Så i bara. Så man in. Jo mo. Vi kör YouTube. Varför kör vi det? Livestreamar på YouTube. Ja. Tja. Hej. Tja, nu har vi slutat skolan och helg har vi, det har vi. Det gjorde vi för ett tag sedan. Men nu är vi på väg hem. Nu blir vi okej, Olivia, det där var riktigt fel. Ja, men nu är vi på väg hem och det var något som gick förbi där. Men nu är vi på väg hem. Vi ska hem till Kasper så får vi se om vi kanske avslutar vloggen eller gör något där. Och Vilma kör i förväg så ja, Kasper är här. Tror jag, tror man ser honom. Ja. Men vi ses när jag är hos han så tja. Tja. Det var en syn, inte kan jag säga, det är tja.